Det är fart idag. Hallå, jag behöver hjälp. Har du sett det? Det här är det. Så. Nu ska vi se om inte... I de flesta städerna i Sverige kan man se utanför husens trappor. Det sitter tuffa ungdomar och det är riktiga hjälpare. Hjälparna sitter och väntar på att det ska komma någon tant. Och om en tant då ramlar så springer hela sin hjälpare fram och lyfter upp tant. Och eftersom det finns många tanter i Sverige så är det en hel del som ramlar. Och det finns väldigt många hjälpare också. Och där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Ja. Och där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Och där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Och där ramlar en tant. Och hjälper det fram. Och där ramlar en tant. Hjälper det fram. Och där ramlar en tant. Hjälper det fram. Och där ramlar en tant. Hjälper det fram. Och där ramlar en liten tant. Och hjälper det fram. Bam, bam, bam. En del tanter säger att om det inte fanns hjälpare så skulle de bryta lårbenshalsen. Ja, det är ni vet. Lårbenshalsen. Och bryta den. Ja, jag vet inte. Men det man vet, det är att hjälparna blir jättestarka av att lyfta upp så många tanter som har jättestora muskler. Och om det kommer några dumma som har svär och ska sticka, så spänner de bara musklerna så här. Så. Och svärdet flyger iväg. Och kommer det någon och tänker äta upp alla hjälpare, så spänner de bara musklerna. Så sker det flyger iväg.